34 ton bestämtalet A, så att olikheten 8x subtraherar med 18 är större än 2x är därmed A. Ska titta först. Har lösningen x är större än 12. Kom ihåg att det är x som har, som är variabel. A är konstant. Så ska vi titta. Vi löser x som det är enligt den här olikheten. Så har vi 8x subtraherar med 18. Är större än 2x är därmed 8. Om vi sätter i båda led med 2x då, så får vi att vi har bara a kvar där. Och så har vi 6x, sätter med 18. Är större än a. Sen om vi sätter i båda led med 18, så har vi 6x är större än a plus 18. Dividerar vi det med 6. Har vi x är större än a därmed 18 dividerat med 6. Det är vårt x. Och det är också är x är större än 12. Så om vi kan göra den här som en ekvation, så blir det a därmed 18 dividerat med 6 är lika med 12. Så om vi multiplicerar båda led med 9, är med 9. 6. Så har vi multiplicerar båda led med 6. Det är någonting som stimmar där ute. Så har vi 72. Så där är båda led med 18. Så A måste vara 54. Så.